på er? Tror du att det var lättare eller svårare för er att få till en bra bild? Alltså både jag och nej. Det kanske är en fördel att vara två för att det blir extra tydligt vem den är som är den dominanta och vem den är som undergivna. Men samtidigt tyckte det är förvånansvärt bra. Agnes, Jocke och Jennifer, det här är er bästa bild. Ja, jag måste säga, jag tycker ni, det var lite svårt med er grupp att plåta tycker jag. Ni kom in och ni hade ganska mycket idéer, men än en gång så tänkte ni inte riktigt på kameravinklar och vart jag var. Och ni hade ju faktiskt väldigt tur som hade 50 extra frames, för i början var det bara stort kaos tycker jag. Och sen efter direktiv från både mig och Nina fick ni äntligen till det, så det var tur för er. Jag måste säga att det första när jag ser bilden så tycker jag det är superskön känsla, speciellt för dig Jennifer, för jag tycker du äger bilden. Jag tycker dock kanske att du kunde ha tagit tag i liksom den där bitchen som du hade under dig. Agnes skulle bara dragit till i hennes hår lite hårdare, men ansiktet, wow, I love it. Vi tar och tittar lite extra på dig Jocke. Tittar man på ditt ansikte, jag tycker du har en jättecool profil. Men jag hade velat sett lite mer sex liksom. Du har två urcoola tjejer. Jag hade bara velat vara med att du bara ville äta upp de här brudarna. Du spelade din roll, du var lite mer kanske åt sidan. Men det kom inte fram någon kemi tillsammans med tjejerna tycker jag. Agnes, ditt ansikte är fantastiskt. Det ser verkligen ut som du är full njutning. Du är liksom som en slampa deluxe. Men på ett härligt sätt, på ett fashion sätt. Tack så mycket Agnes, Jocke och Jennifer. Tack så mycket. Tack. Nej, alltså egentligen, alltså hon har ju gått från hero till zero i mina ögon. Så jag tycker det är jävligt konstigt. Alltså det känns lite som så här en undanflykt och jag gör inte bra ifrån mig två gånger. Då skyller jag på någon annan för att...